Jag heter Marcus och jag kommer från Övertorneå som ligger i Tornedalen. Varför jag är här? Det är för att det här är mitt kall. Come as you are, sweetheart. Come as you are. You know you've got nothing to prove. Put you to bed, you can. Let it all go. You've been playing too rough lately. This can't go on too long. You're a tragedy starting to happen. Fan vad bra du är. Ja, det där var... Hade du tagit två toner till hade du varit tvungen att skrika halleluja. Vad skitbra. Tusen tack. Nu släpper det lite. Ja, men du är ju självklar. Du är bra som helst. Mm. Det ska bli skitspännande att se vad du kan göra med tävlingen. Vi ses om ett litet tag på slutaudition. Tusen tack. Hej. Yeah, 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 yeah. Nu vill jag energi av dig. Kom igen! Ja! Yeah.